Är den här frekvensen i bruk? Är frekvensen i bruk? Då kör vi igång. Sigurd Martin 6 Urban Portabel i 3558 Bokeralen. CQ44 Sigurd Martin 6 Urban Portabel. SM6 Urban Portabel i 3558. 3558 SM6 Urban Portabel. Och sen BRG. Det var så tyst här, så tack för att du svarade. Jag trodde faktiskt jag hade lite antennproblem här. Den hade gått av innanför isoleringen, så jag trodde fortfarande det var paj, fast stående vågen var okej. Du får i alla fall 5-9, sen 5-BRG skriver vi där. I 3-5-5-8 Bokeralen, kom. Super! Jättebra, jag tror jag har fått över ett dussin nya idag här. Så att det hade varit katastrof om man inte har varit aktiv. 57 fordon, Rickard, kom. Ja, Roger, tack så mycket för 5-7. Det blir nog en till idag. Vi får se om antennen håller ihop. Sen får jag laga den lite grann. Ha det gott, Ulf. Vi kanske hörs senare. SM6 Urban Portabel. Ha det själv, hej. CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. SM6, Tore, Peter Johan. Ja, 3 sekunder där. Jag måste justera sitt underlaget här. Det har inte blivit rätt i häcken. Så, 6 Tore, Peter Johan. TPJ skriver vi där. 5-9 i 35-58, kom. Jajamän, tjänare igen Rickard, tack för 35-58 och 5-9. Nu får du 5-9 tillbaka, för nu sitter jag inomhus och det är varmt, det regnar inte och det blåser inte här, kom. Ja, tackar. Nej, det har regnat lite grann här, men inte mer än att jackan har blivit lite fuktig utanpå bara. Så att det är helt okej, och enligt SMHI ska det hålla sig borta till klockan 3. Så vi får se, jag har några kilometer kvar till nästa ställe och både batteriet och antennen börjar bli dåliga här. Tydligen så är det här gelbatteriet, jag tror jag inte helt frisk. Ha det så gott, så hörs vi, Mats. 7-3-44. Stort tack, Rickard. Vi hörs igen 7-3-44. Sigurd Martin, 6 Urban Portabel. David Serxes Rudolf. SM5 David Serxes Rudolf. Nu var du inte riktigt lika stark. Du får en sista 5-7 på mätaren i 35-58, kom. Jaha, nu ska vi se om du är kvar i samma område. Nej, du har flyttat ja. Jag körde dig när du var i 35-49. Ja, nu är du 35-58. Du är ganska svag här, men det går i alla fall. Du får 3-5, kom. Ja, Roger. Tack så mycket för 3-5. Det duger alldeles utmärkt. Ha det gott, Christer. Kanske vi hörs igen. 7-3-44. Hejdå. Sigurd Martin, 6 Urban Portabel. SM3 Johan Gustav 5-7 i 35-58, kom. Ja, Roger 55, kom. QSL, tack så mycket. 7-3-44, SM6 Urban Portabel. SM6 Yngve Olof Villen. Sådär ja, hej igen Thomas. SM6 Yngve Olle Villen. 5-9 i 35-58, kom. Ja, tackar för det. Du går 5-9 hit upp till Allingsås där, så det går kanon. Ja, Roger. Ja, du måste vara mitt i maten. Det är väldigt lugnt. Det är bara en station åt gången här. Ha det gott, Thomas. Vi kanske hörs igen om ruskvädret håller sig borta, så blir det en till idag, kom. Jajamän, gör vi säkert. Jag har lite koll på radion här, vet du. Ha det så lycka till där, 7-3-44. 7-3-44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. Tjena, Rickard. Det var SM6 Bertil Peter Serxes. Ja, ska vi se här. BPX hade vi där, ja. SM6 Bertil Peter Serxes. 5-9 i 3-5-5-8 Bokedalen, kom. Ja, det är QSL, Rickard. Det brusar lite grann. Det är bakgrundsbrus och det är inte så farligt idag, som tur är. Det är mycket att köra idag. Du får 5-8 av mig i Bäckefors och namnet på bussen. SM6 Urban, SM6 BPX lyssnar. Ja, QSL, tack för det, Bosse. Ja, du är verkligen görstark här också. Här är det väldigt tyst. Det är väldigt långt till civilisationen här, så att man hör nästan ingen skillnad när man drar ur antennen. Det är helt underbart. Tack för kontakten, så får vi se om vi hörs en gång till, om det blir ett område till idag, Bosse. 7-3-44. Ja, jag hoppas det, för att jag jagar CGG och TOB här för fullt i Dalsland. Ja, just det. Ja, de har jag faktiskt inte hört idag. 7-3 så hörs vi. Sigurd Martin, 6 Urban Portabel. Men det är ju bara Olof
Cesar på tabel. Ja, det var många. Nu börjar det hända någonting. Vi börjar med Bertil Sarksen, Cesar på tabel. 5-9 i 3-5-5-8, Carl Axel. Jättefint, tack för 5-9. Du får 5-9 tillbaka, Rickard, ifrån området 35-66. Är det Kusen? 35-66, ja, vi är inte långt ifrån varandra. Hej, hej. Lycka till, Carl Axel. 7-3-44. 344. Sen går vi till Danmark. 5 Peter 0 Olof. 5-9 i 3-5-5-8. Kom. 5-9 i 3-5-5-8. Rickard. 5-9 i Helsingör. Tackar, Sten. 7-3-44. Sigurd Martin 6 Urban portabel. Ja, vi hade lite sjuor. Vi börjar med Uno. SM 7 Helge Petter Kalle. 5-9. Kom. Jättefint, Rickard. 5-9 plus tillbaka i Hörnaskog som har blivit solet. 73-44. Ja, trevligt. Här hänger fortfarande regnet i luften. 7-3-44 och vi tar SM7 Filip Sigurd Kalle. 5-9 i 35-58. Kom. Ja, tack för det. Du får 5-7 får du. 5-7 och i ett soligt Eriksmåla. Kom. Ja, det låter härligt. Tack för det. Vi kanske hörs om jag pallrar mig vidare till nästa område. SM6 Urban portabel i 3-5-5-8. SM5 Erik Filip Peter. Ja, SM7 Filip Ivar Gustav. 5-9 Hans-Olof. Tjena igen, Rickard. Du får 5-9 tillbaka, kom. Tackar för det. 7-3-44. SM5 Erik Filip Peter. 5-9 i 35-58, kom. Tack, Rickard, för 5-9. Du får 5-7. 5-7 får du från Arboga, kom. Roger, tackar. SM6 Urban portabel. SM6 Cesar Yngve Johan. 5-9 i 35-58, kom. För det är du, 5-9 tillbaka, Rickard. 7-3-44. Tack, Sten. SM5 Olle Adam David. 5-9 i 35-58. Tack så mycket för 5-9. Du är 5-5 tillbaka, Kvissel. Roger, tackar. Sigurd Martin 6 Urban portabel. 6 Cesar Niklas Sarksen. SM6 Cesar Niklas Sarksen. 5-9 i 35-58, kom. Kvissel, Rickard. Tack för 5-9. 5-9 tillbaka. Tackar. Sigurd Martin 6 Urban portabel. Sigurd Martin 6 Martin Gustav Zätan. Ja, tjena Lasse. Ja, det blev lite längre tid än jag trodde. Det var väldigt fuktigt här uppe på stigarna. Jag har tagit några bilder som jag får plocka med mig ut på hemsidan sen. Ja, du är i alla fall 5-9 i 3-5-5-8. Kom. Ja, det är Kvissel. Tack för det. Du är 5-9 också i Lindome. 73-44. Lycka till här idag. Ja, tackar. Jag har kört för mycket portabelt. Antennen gick sönder, men det gick att rädda i alla fall. 73-44. SM6 Urban portabel. SM0 Niklas Johan Martin. Var det någon SM, vi börjar med SM7, David Z, David tryckte jag hörde där. 5-9 i 3-5-5-8, kom. Tack ska du ha för det, Rickard. Du får 5-7, 5-27 och det var 35-88, det är Roger. 35-58, 5-8 på slutet, kom. Tack ska du ha. Tackar, och så går vi till Leif i Lisma. SM0 Niklas Johan Martin, 5-9 i 35-58, kom. Ja, vad var rapporten? Det går lite dåligt här. 5-9, 5-9, kom. Tackar för 5-9, du är 3-7 hos mig, kom. QSL 3-7, tackar. Sigurd Martin 6, Urban portabel. SM5 Cesar Niklas, du är inte portabel, kom. Ja, det hade vi 5CNQ, 5-9 i 35-58, kom. Tack, Rickard. 5-7, 5-7, kom. Tackar, sen hade vi SMS, SM7 SMS, 5-9 i 35-58, kom. Det. Hej på er, 5-9, 5-9 i Tickets, 31-43. Tack så mycket för det, Marcus. Lycka till. Sigurd Martin 6, Urban portabel. Ja, vi hade 5, Cesar, Bertil, Niklas. Hej igen, Lennart. 5-9 i 35-58, kom. Ja, det är 35-58. 5-9-80. Tackar för det. Vi hörs kanske igen om jag pallrar mig upp till nästa område. Sigurd Martin 6, Urban portabel. SM7 Erik Helge, Cesar Quintus. SM7 Erik Helge, 5-9 i 35-58, kom. Tackar vi för det, du får 5-9 tillbaka. Tackar, sen tar vi Donald. SM5 Adam, Cesar Quintus, 5-9 i 35-58, kom. Sigurd Martin, 5 Adam, Cesar Quintus, 5-9 i 35-58. QSL, Rickard, tack för det. Du får 3-7, du får 3-7 härifrån, kom. Roger, tack för 3-7 QSL, Sigurd Martin 6 Urban portabel. Sigurd Adam 7 Adam Urban Helge. Sigurd Adam 7 Adam Urban Helge, 5-9 i 3-5-5-8, kom. Ja, det var QSL, 5-7 får du härifrån, Rickard. Tackar, Sigurd Martin 6 Urban portabel. SM7 Erik David Niklas. SM7 Erik David Niklas, hej igen Lennart, 5-9 i 3-5-5-8, kom. QSL, tack för det, du är 5-7, kom. Tackar för 5-7, Sigurd Martin 6 Urban portabel.
PQ44, Sigurd Martin 6, Urban Portabel. SM0 Rudolf Viktor Xerxes, hej Lasse, 59 i 3558 Bokedalen kom. Ja, 57 tillbaka. Tackar för det, QRZ. 10 och 3558 Ja, Roger, Roger, tack Lasse. QRZ, Sigurd Martin 6, Urban Portabel. SM6 Martin Viktor Erik. Hej Jens Sven-Erik, SM6 Martin Viktor Erik, 59 i 3558 kom. 3558 3558 finemang där. 59 får du också ifrån Kaffeviske, kom. Jajamän, tackar för det. Sigurd Martin 6, Urban Portabel. SM4 Yngve Petter Helge. Nu var det lite starkare igen. SM54 Yngve Petter Helge, 59 i 3558 kom. Ja, 5-9, tack så mycket för Erika. Du är bara 3-3, du är bara 33, men det gick i alla fall. Det är jättefint. 7-3-44. Roger, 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 tack så mycket. 7-3-44, Sigurd Martin 6, Urban Portabel. SM6, Erik Urban Helge. SM6, Erik Urban Helge, 5-9 i 3-5-5-8, kom. Tack för det, 4-6 i Turbo, jag har med på Lennart. 4-6 i Turbo. Lennart skriver vi där, jag har inte snappat än. Tack för det, Sigurd Martin 6, Urban Portabel. Ja, vi hade väl okej det, 3-5-5-8, det var SR7-D-Z-T. Jajamän, det var QSL, QSL lite dålig förbindelse, men det var QSL, kom. Ja, jag kör Logitech, så att, men det går bra för dig, tack så mycket. Jajamän, jag har 5 watt här också, men väldigt tyst, så jag hör det mesta. Tack så mycket, Sigurd Martin, 6 Urban Portabel. SM6 Portabel, SM7-CESA Martin Victor Mobil. Åh herregud, SM7 CESA Martin Viktor, mätaren i botten i 3558, kom. 3558, du är 55, 55 i 0419, 0419. Ja, Roger Kent, ja, du var verkligen svinstark här, tack så mycket, lycka till. Ja, tack så mycket. Sigurd Martin 6 Urban Portabel, CQ44. CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. CQ44, CQ44, SM6 Urban Portabel, Sigurd Martin 6 Urban Portabel, CQ44. CQ44, CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel, SM6 Urban Portabel, CQ44. CQ44, CQ44, SM6 Urban Portabel, Sigurd Martin 6 Urban Portabel, CQ44. SM4 Kalle Ivar Pepe. Hallå, hallå, SM4 KIP skriver vi där. 5-9 i 35-58 Bokedalen, kom. Ja, du, 5-9 plus är uppe. Får du 35-88, får du va? 35-58, kom. Ja, det var en annan sak. Ja, men det blir bra ändå. Ha det bra. 73, du, 5-9 förresten. 5-9 plus om vanligt, kom. Ja, Roger, ja, du är också görstark här. Tack så mycket. 7-3-44 från Sigurd Martin 6 Urban Portabel. SM5 Ivar Z Sigurd. Ja, SM5 Ivar Z Sigurd. Tjena igen Bertil. 5-9 i 3-5-5-8 kom. Ja, tack för det Rickard. 5-9 35-58. Ja, jag kan inte bjuda mer än 5-5. 5-5 borde Rickard kom. Spelar ingen roll, bara det blir QSO. Tack så mycket. 7-3-44. Ja, men 7-3-44. Sigurd Martin 6 Urban Portabel. 7-4 Berg Johan. SM7 Fej. 5-9 3-5-5-8 kom. Tack för det, du får 5-9 tillbaka i tillhörd. Tackar, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. CQ44, Sigurd Martin 6 Urban Portabel.